Lukka säga det kan 8 morgon. Det är som säga om ankra kristna politiker. När han väljer inte, han pura att urskiltur. Att det urskiltur, han är aktuell alltså. Han är så gammaldags. Till dömes, jag vet att ankor säger att om jägvan av lägen i Fuglafyrre. Nej, det är inte tillfället. Tillfället här att han har steg så fast som klätteren och tider i riken. Det är tillfället. Tider i riken längt ut och tid som förr var kristen nöklunda att var kristna meningar, kristna sialär och var i ordan och hjärtan och i hödden. Tider i riken. Det är sannolikt om det. Och med som jag kunde lära han ständer rymmar fast. Om man så är inte skammast vid han. Länkabjan så är inte skammast vid han. Vad har du tycker om hur länkabar sagt om tyckon? Jag spyr bara. Allvar hos till akkurat omvänt ska säga till kon. Så är då det tryggvande män som har fyrr hej och all idag och som vi har flöjre att fyrr hej och all idag men som det inte långt av all idag. Och kvart hänt att höjmon, jag kan säga där. Tar blivit clownar, värslir, clownar, bittner att underhalda där, Dora Sintja, sang kristliga sanger för 30 år sedan, men nu synger jag bara bort, underhälter, och fortäller dumma söver. Och det avvarska personligheten, det avvarska personen. Och det säger att han är omhanslyggande person, att han kan det, och att han vill det, och att han blir vid att göra det. Kan säga det? Att han är utvattnavur. Att han är inte av sån andliga sinnavur. Att han är köttligur, värsligur. Utvattnavur av kaltur frafadlen. Kanske inte pura frafadlen, men han gånget han vägen. Så kvann vi räcker to. Och jag ska säga där, vi som är i artan, i hjärtan och hötten, vi som har rätta meningar, det är bara en grund till tess. Det är inte jag vidare Pastren och menighet sitter här som äldster och gänga och möter vi kvarst och kunde ta året doa väl så året. Nej, det tog vi ett älska året och tryggva tog och äta till och vaska kom ut dagliga. Och jag kan personliga livet. Det är grunden till dess. Det är grunden till dess. Det tog vi gärna näka vi och troar liv hemma. Bia hemma, läsa hemma. Och gänga vi gode. Lukas med nog. Gack vi gode kom. Amen.